Ska vi gå? Mm. Eller är den där maskinen viktigare kanske? Du, det här är inte vilken maskin som helst, ska jag säga. Okej. Vill du att jag ska visa? Ja. Du, det här går jättefort. Sätt dig här. Okej, väldigt snabbt. Och du kan luta dig tillbaka sådär. Ja. Slappna av, ta det lugnt. Så. Och om du är duktig så ska du få en klubba. En klubba? Mm-hmm. Jag får nog övertala mig lite mer. Så. Kolla. Okej då. Man får bli så sexy. Behöver du någonting? Jag bara sova. Kan inte kolla på någon serie istället? Om det med drakarna eller något. Jag är ledsen att jag inte kan göra något. Jag älskar dig. Det är det där huset vi ska bo i. Vi kollar på kartan om det är verkligen precis vid havet. Vi kan bara sitta i trädgården och mysa hela kvällen. Känna havsdoften. Du och jag. Du har cancer. Blodmaskinen, du sa ju själv att det var något strul på den. Det blev något fel. Får du får kolla igen? Vill du få kolla igen? Vet ordna sig. Mig när det är över. Säg att ingenting har hänt. Låt mig få tro att det de säger att jag gjorde här ett dumt och dåligt skämt. Håll på falran, det ser helt knäpp ut. Det gör du inte alls, det syns inte. Det gör du visst. Vad är det? Mamma? Vad är det? Nu sätter mig igen. Peter är inte din pappa. Jag förstår om det här är jättekonstigt för dig. Jag menar, jag har ju redan en pappa. Jag behöver din hjälp. Nella. Men du. Hörru. Ville. Nej, hörru, kom ut här, din jävel. Det är din dotter som står här ute. Ville. Vi har tagit
prover på dig, Wilhelm. Jag har tagit prover på din mamma. Och på din pappa. Ja. Okej. Okay. Miriam. Det visar sig att din pappa passar som donator. Och det innebär att vi ska kunna göra en stamcellstransplantation på dig. Jag är absolut säker. Sant. Absolut. Det är sant. Jag förstår det. Pappa! Grattis!